Nu är vi på väg hem till Jespin. Vi springer. Precis, jag kollar på Idol. Ja, jag märker min kollektion. Vi vill inte missa en enda minut. Jasmin är så taggad. Men du vi får låta pausningarna sjunka. Ja. Öppnar du dörren? Vi var jättesena till då. Ska vi upp? Ja. Det är för... Är det vi som sitter där?